Med kartor så kan du och dina elever ta virtuella resor till olika platser runt om i världen. Det finns 3D-vy och så finns det även en funktion som heter flyover Dessa ska vi titta på nu och så ska du fundera på hur du kan använda dessa i din undervisning för dina elever. Vi öppnar kartor. Och så ser vi då kartorna här. Om du vill använda mig av min plats så jag tar tillåt. Och tillåt, så nu vet den var jag är någonstans. Jag skriver här uppe till vänster sökfältet New York. Sådär. Så kommer vi till New York. Och i New York så kan man navigera runt med ett finger så här. Man kan ta två fingrar och lägga kartan ner. Och man kan också snurra kartan med hjälp av två fingrar. Här uppe till höger så har vi ett litet i. Och då kan vi välja att titta på kollektivtrafik. Vi kan välja att titta på satellitbild av New York. Om vi tar satellitbild så kan vi klicka på krysstecknet. Så kan vi zooma in här på Manhattan Och titta i 3 d vi hur det ser ut. Så när jag kommer närmare staden Zooma in lite till Snart så kommer vi se byggnaderna Om vi trycker på 3 d vi här uppe till höger Så har vi New York nu i 3 d vi Och där vi kan navigera runt genom att flytta runt staden så här Med fingrarna kan vi Lägga ner kartan eller titta uppifrån Och vi kan zooma in Titta på olika platser Om jag skriver New York igen på nytt I sökfönstret Sådär Så finns det även någonting som heter flyover tur Om jag klickar på flyover Så kommer den att ge mig en liten Flygtur över New York där vi ser Till exempel Frihetsgudinnan Och vill jag, jag kan när som helst Avsluta den här turen genom att klicka på glaset med fingret. finger men nu så tar den en runt till exempel Frihetsgudinnan och så fortsätter den runt kända landmärken i New York. Och så kan man då besöka de olika platserna. Om jag tar tag i den här nu så kan jag under tiden som den gör en flyover zooma in och titta. och Om jag släpper så återgår den till flyover Och besöker nya platser så jag kan när som helst pausa, titta, navigera runt på det området som den har fokuserat på. Nu så tar den oss in på Manhattan, på södra delen. Och då specifikt då så har vi Broarna här Brooklyn Bridge eh, Ja, och så fortsätter Fly och Vill jag avsluta den Så klickar jag på kryss här nere till vänster Så har den avslutat Och då är jag tillbaka till den vanliga kartvyn Vill jag ta reda på var jag är just nu så trycker jag på den här lilla piden här, plattjänster Stå på den så tar den reda på var jag är just nu. Och då får jag upp där jag befinner mig för tillfället. Det var en snabb överblick över hur kartor fungerar.